Och hörni, ni har ju pratat med väldigt många telefonörer genom åren, och vi har ju redan märkt det ikväll. Det blir inte riktigt alltid hela tiden som man har tänkt sig. Hallå, var har jag kommit någonstans? Ja, jag är hos Flink. Hos Flinks? Ja. Familjen Flink? Ja. Vad sysslar ni med på lördagskvällen då? Montro. Förlåt? Vad sysslar ni med på lördagskvällen, Montro? Ja, titta på Bingolotto. Är det sant? Ja. Du får ringa, du har väl kommit fel, så du får ringa ett annat nummer. Tycker du det? Ja, det tycker jag. Jag tänkte ge dig en låda i Bingolotto. En låda? Det tror jag inte på. Det tror inte på mig. Försök inte med det. Nej. Men vad gör han i TV? Rickard Olsson, vad gör han i TV-apparaten då? Rickard? Ja, han håller på med extra chansen. Just det. Du tror inte att det är du? Nej, jag tror inte det. Rickard Olsson heter jag. Nej, det gör du inte. Det gör jag visst det. Kerstin Flink. Kerstin Flink? Ja. Rickard Olsson heter jag. Hej. Hej du. Hej. Vinkar inte han till dig i TV nu? Ja, jag ser honom. Ja, du ser honom. Du tror fortfarande inte att du är med i direktsändningen? Nej. Är det sant? Om du väljer en låda då, så ska du få se. Nej, men hör du, det går jag inte på. Men det var en jädra gumma och var envis då. Hej med dig. Nej, nej! Lägg inte på! Du ska ju få en låda av mig här. Har hon lagt på? Hallå? Och så går hon till tvn och inser att hon är med. Det var det värsta. Vilken envis gumma alltså. Kerstin Flink, hur gick det? Fick hon någon låda till slut? Kerstin Flink. Ja, man får hjärtförstoring. Jo, men vi ringde upp henne efter programmet, så fick hon sin låda till sist. Ja, vad skönt. Ja, ja, hon får en applåd så här. Kostymt också. Pressen är ju ofta väldigt snabba på att snappa upp när det inte riktigt går som man har tänkt sig här i Bingolotto. Här har vi en löpsedel, Rickard. Det är från din uppesittarkväll. Rickard Olsson, blodig. Knivleken spårade ur. Mitt ärst. Ja, vi hade en liten... nej, jag vet inte. Jag tror att jag skar mig lite grann. I något finger. Jag ska skära upp en korv eller någonting. Du skar dig lite grann och ändå står det: jag tror att jag tuppade av. Ja, mycket möjligt. Blodet att... Blodet sprutade. Ja, det är mycket möjligt att jag överdrev lite grann. Du gjorde det. När jag pratade med journalisterna. Men, man måste hantera smärtan som en man är också ett annat citat. Som... Det sa jag. Ja, det sa jag. Så, ja. Nej, men med tanke på att blodet sprutade och att jag höll på att tuppa av för det här lilla skärsåret, så tycker jag ändå att jag tog det som en man. Var det så att du ringde Aftonbladet själv? Kan ha varit så, kan ha varit så att någon från redaktionen tog och ringde faktiskt. Så. Förlåt. Ytterligare en löpsedel. Pyromanen, Marie Serneholt. Nej, det var väl inte jag. Det var ju Edvard Blom som var i farten. Jaha, så du skyller ifrån dig? Ja, jag gör faktiskt det. Eller okay. Var det du, Ingvar? Nej, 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 det var inte jag. Det var Blom. Okay. Ja. Men det kunde gått riktigt illa. Du tog också i lite där. Ja, man kryddar lite ibland. Men det var, jag såg det i direktsändning. Det var ju fruktansvärt. Det hade ju kunnat gått riktigt illa. Blodet hade kunnat spruta och nästan på tuppa av. Och så dök Ernst upp. Exakt. Absolut, och jag ringde Aftonbladet. Du tipsade. Och Ingvar, vi har ju redan förstått att du på något sätt gillar när det inte riktigt blir som man har tänkt sig. Ja. Du är ju varje producents mardröm lite grann. På uppesittarkvällen så bjöd du in en oväntad gäst. Det blev ju också ett löp, kan man säga, Lasse. Ja, just det, det är jag. Det var du som var den oväntade gästen. Då hade jag uppesittare i SVT. Och så slutade vi en halvtimme tidigare än Ingvar, och så tog jag bilen snabbt som attan och så åkte jag ner nysminkad och klar och så rätt in i sändning där. Så det blev en liten kupp. Det var ganska roligt faktiskt. Ja, det var det. Jag var med ungefär en halv sekund, så gick jag ut. Ja. Hade du frågat innan om du fick göra inte det här? Direkt. Nej, inte direkt. Nej. Men du vet att under radarn. Lasse gjorde det för att han ville ha publik. Ja, det var snyggt. Ja. Men du, i ett sånt här program så är det ju också extra viktigt då, det är ju live, vad som helst kan hända, så det är ju viktigt att repetera, eller hur, Loket? Absolut, jag är väldigt noga med det. Du har aldrig repeterat i hela ditt liv? Nej, inte gärna. Jag tycker det ska vara lite spänning i programmet så att folk ska inte riktigt veta vad som händer. Mm. Är det för mycket repeterat tycker jag inte det är något roligt. Nej, det känns ju jättetryggt i den här sändningen så här långt.
du skapat några löpsedlar, Lotta? Med Bingolotto? Nej, jag... Det vet jag faktiskt. Jag brukar inte titta på dem om jag ska riktigt heller. Men löpsedlar har du bidragit med. Ja. Och kan inte du bidra med att köra tvåans bingo också? Självklart. Bra, då kör vi den. Mycket, mycket gärna. Men nu får du spela själv. Man frågar hur gammal du är. Jag är 30 år. 30, du lät yngre. Förlåt. Tack så mycket. Man ska aldrig prata om en kvinnas ålder, vet du. Nej, och inte mäns heller. Nej. Mäns ålder. Nej, det ska man inte prata om.